Varmt välkomna ska ni vara. Aningen försenade är det dags för premiär. Men för enskilda företag som gör nyinvesteringar, då finns det inte den el de behöver. För mig är det elbrist. För 6-7 år sedan, när jag hade motsvarande sådana här paneldebatter, så pratade man om näringslivet och sen pratade man om digitala företag. Idag pratar man om digitalisering som en hygienfaktor för allt. En aktiv industripolitik hade inte skadat, och då menar jag industripolitik som innebär att vi sätter industrins behov och konkurrenskraft i centrum för de reformer vi plockar in, oavsett vad det är för reform. Det finns ganska ofta ett kostnadsstraff när man introducerar ny teknologi. Och där behöver vi ha med politiker, vi behöver ha med näringsliv, vi behöver ha med akademin. Så att man ser till att man gör den tröskeln så låg som möjligt och man hjälper kunderna in i det nya. Här måste politikerna gå in och hjälpa till så att man vid offentlig upphandling har en klar fördel av att jobba med en hybridmaskin eller elmaskin. Ellastbilarna finns där nu, men de ska ju kunna rulla också. Går ni verkligen i samma takt? Jag tror vi gör det i samma takt med näringslivet och med teknikföretagen. För vi jobbar ju väldigt tätt ihop i både innovationsråd och i våra samverkansprogram. Men däremot om vi går i takt med den mycket snabba tekniska utvecklingen, där skulle jag säga nej. Den utveckling som vi befinner oss i går väldigt snabbt. Och akademin kommer aldrig kunna hinna med om inte företagen får berätta exakt vad det är de behöver. Ja, vi står inför en omvandling som vi aldrig har varit inför tidigare. Och den försöker vi lösa med ett energisystem som kanske fungerar 1974. Men inte 2021. Och det gäller ju både affärsmodeller och upplägget och teknologi. Vi måste ju ta dagens möjligheter för att lösa dagens och framtidens problem. Epirocs vision är ju att våga tänka nytt. Så det är någonting vi präglar väldigt mycket i vårt arbete. Att testa olika sätt att nå ut. Det gäller att våga helt enkelt. Vi har ju satt ett projekt noll som vi kallar det. Projekt zero. Där vi ska liksom kunna producera en bil, kunna leverera en bil som är helt klimatneutral 2030. Vi måste ju lita på det som teknikföretagen säger. Vi skapar lösningarna. Och då måste man dels lyssna på teknikföretagen. Man hör att det är den förnybara energin som man efterfrågar. Det är det man vill ha mer av. Det handlar inte om att bara vi ska uppnå en viss nivå, utan hur kan vi faktiskt exportera och vara den största exportören av klimatlösningar över hela världen. Jag tror vi inom industrin har en historisk möjlighet att bli hippa och coola igen, därför att det är så tydligt nu i den elektrifieringen och omställningsprocessen som vi är inne i att det är teknikutvecklingen som kommer att lösa klimatfrågan.